Här är ett paket som heter 180.607. Det är en sån här tross som man monterar upp på. Här har jag hängt upp en. Du ser hur lång jag är. Jag är 1,83,5. Ja, där är jävligt mycket mer. Jag följer med såna här också så att man kan montera ljud, ljus i den här trossen. Så det, hela det här jävla paketet följer med. Och sen sätter man fast de här. För att skruva fast. Och de här sitter ordentligt, ska jag säga. Så då monterar man här. Och sen, oj! Det följer med alla de här olika grejerna som gör att man får fast det hela ordentligt. Så, ja. Jävligt bra paket för ljud, ljus. Som man ska ha på en scen eller nattklubb. Och det heter alltså 180.607 på www.billebro.se. Och det väger 21 kilo utan packning och 22 kilo med kartong.